allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Makeup Stores adventskalender. Och ni vet ju att jag absolut älskar Makeup Store. Jag har tidigare varit butikschef på Makeup Store i på Vallgatan i Göteborg. Och numera så finns ju Makeup Store på Lyko, för de äger ju märket. Och jag måste säga det, att jag älskar riktningen som Makeup Store har tagit sedan Lyko köpte det. Och det gör mig extra glad att öppna den här kalendern. Den här kalendervideon är betalt reklamsamarbete tillsammans med Makeup Store. Tack så jättemycket Makeup Store och Lyko för att ni vill sponsra den här videon. Det gör mig så glad att jag får öppna den här videon åt er allihopa. Eller den här videon, den här kalendern åt er i den här videon allihopa. Makeup Store har gjort en fantastisk adventskalender förra året. Jag tyckte att den var riktigt bra. Det ska bli kul att se vad som är i den i år. För er som inte vet det, så säljs den alltså på Lykos hemsida. Och jag kommer lägga all information och länk såklart givetvis här nedanför i min lilla beskrivning. Där står all information som ni behöver veta. Men den säljs alltså från och med den 16 september på Lykos hemsida. Så ni vill nog inte missa den här, skulle jag gissa. Den var riktigt, riktigt vass förra året. Okej, är ni redo att öppna den här tillsammans med mig? Tack igen för att ni vill sponsra den här videon. Och för preferens så vill jag bara säga det åt er allihopa, att företagen kan aldrig köpa min åsikt. Jag öppnar den här kalendern på samma premisser som alla andra kalendervideor. Det är bara att de har valt att sponsra den och helt enkelt köpt sin plats, så att jag garanterat kommer att öppna den här adventskalendern. Och det är helt enkelt vad det innebär. Nu hörni, hoppar vi in i den här videon. Glöm inte bort att kika in i beskrivningen som sagt om detaljer för släppet. Men den är så fin i år, för den är röd. Finns det en mer julig färg än röd hörni? Jag tror inte det, helt ärligt. Men nu hoppar vi in i den här kalendervideon. Åh, det här är helt enkelt Makeup Stores. Gud, jag har ett glas här bakom med lite läsk i. Hur tror ni? Hur tror ni att den här, kommer den gå i golvet? Kanske, då kommer ni få höra mig, då kommer ni få höra mig svura om en stund. Alltså jag är så taggad, den är så fin, den är röd. Jag älskar också formatet, formatet är densamma som förra året, fast då var den svart. Och den var verkligen superpoppig, sålde slut på 0,0 sekunder typ förra året, känns det som. Och jag är taggad, jag är så taggad. Okej, vi börjar helt enkelt med lucka nummer ett. I lucka nummer ett så har vi, vad har vi i lucka nummer ett egentligen? Okej. I lucka nummer ett så har vi deras glow primer. Vi börjar starkt alltså med en fullstorlek. Jag har ju testat typ allting ifrån Makeup, eller jag har testat allting ifrån Makeup Store. Jag älskar Makeup Store, vi jobbar ju en hel del ihop. Och det här är en av mina favoritprodukter. Jag har pratat om det många gånger även i osponsrade sammanhang. Det är en lystgivande primer som får sminket att hålla längre. Den är jättefin. Kul med en fullstorlek i första lådan. Det gör mig glad. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg, alltså jag kommer ihåg att kalendern var väldigt väldigt bra förra året. Men jag kommer inte riktigt ihåg hur, typ hur många fullstorlekar och sånt det är. Men det diskuterar vi i kommentarsfältet, för ni kommer väl ihåg att alltid lämna en kommentar när ni har en åsikt och så. Ert engagemang är allt för mig. Lucka nummer två i den här är ytterligare en fullstorlek. Jag älskar när företag gör så här, snälla ni förstår mig. Det här är Makeup Stores Cover All Mix. Det här är alltså original of the original. Det är två stycken color, eller egentligen alla color corrected, men det är en liten grönare ton, en liten peachigare ton och en lite beigeare ton som kan täcka blämmor, finnar, mörka underögon, blåmärken, alltså alla såna här typer av saker. Den är så himla bra, och det är en sån här produkt du vet som har varit lika bra sedan dagen den släpptes för typ, ja men det måste vara 20 år sedan i alla fall. Absolut otroligt, den har varit fyrkantig genom åren, den har varit rund, sen har varit fyrkantig igen. Ja, ni fattar, men den här är bara så otroligt bra. Sjukt kul, två utav två fullstorlekar. Det gör mig glad, okej. Ta lucka nummer tre, jag har lite mat här. Det bjuder jag på i den här videon. Det är vad det är. I lucka nummer tre så har vi, vad har vi i lucka nummer tre? Ytterligare en fullstorlek. Vi har deras Dark Chocolate Matte penna. Och det här är alltså en kajalpenna. Och när jag säger att Makeup Store var en gång i tiden helt självklart bäst på ögonpennor, då menar jag att de fortfarande är grymma på ögonpennor. Dark Chocolate är en sån här rik, brun, chokladig färg som sitter hela dagen. Jag pratar ofta om det när jag pratar om läpppennor och ögonpennor och sånt, att jag föredrar en vaxigare formula på liksom
så att det sitter bättre. Och det är också, vaxet gör att det blir mer så här vattentåligt och gråttåligt så. Och Makeup Stores pennor är precis definitionen av perfektion när jag pratar om krämighet versus vaxighet. För att ju mer vax man har i en produkt som här, så blir den också torrare. Men den är lätt att jobba med, superpigmenterad och väldigt effektiv. I love it, very very happy. 3 av 3 fullstorlekar. Menar de att vi typ bara har fullstorlekar den här, så kissar jag ner mig. Jag säger bara det. Ja, vi fortsätter väl i den. Ah shit, alltså nu blir jag extra glad mot det här, alltså verkligen. Nästa lucka så har vi en fullstorlek setting spray. Makeup Store har 2 stycken setting sprays. En blå, nej, inte en blå, det är länge sedan, Margareta, snälla röra. En vit och en svart. Och det här är då shiny, det är den som ger lite mer lyster till huden. Otrolig faktiskt. Den ger ganska mycket lyster, så ni vet att jag brukar köra, ni vet, den här. Det går inte riktigt med den här, för då kommer det att bli shiny. Men om du har en väldigt matt bas eller typ så, så är den här otrolig på det. Det räcker med lite 3-4 spray så har du ett sjuk, alltså den är så bra som setting spray och ger ett nice lyste. Vi har öppnat 4 luckor och alla 4 luckorna är fullstorlekar. Det ska jag bara fira med lite läsk, alltså ni kan inte tro vad det här är. Kommer du ihåg den här krusbärsdrickan som fanns när jag var barn? Jag hittade den på, om vi var på Rusta eller vad det var, jag och pappa häromveckan. Så glömde jag bort den i min matkällare och hittade den idag. Jag bara, jag ska dricka krusbär till middagen. Och nu är det då efter middagen, det är därför jag har läppstift här som jag har försökt fixa. Okej, okay, whatever, lucka nummer 5 hörni. Ni har inte tid här och sitta hela dagen, ni vill veta vad fan det är i den här. I lucka nummer 5, då har vi en penna till. Vi har fått Wedding Night, det här är deras läpppenna Wedding Night. Och när jag menar att vi sålde många läpppennor när jag jobbade på Vallgatan, då menar jag, vi sålde så sjuka mängder läpppennor. Och Wedding Night är en rosa ton som är lite smutsig i tonen, men den är rosa och ger bara det mest perfekta. Jag trodde att Wedding Night hade utgått, men det här är en helt otrolig läpppenna om ni ska gifta er eller så. Den har bara den här perfekta, mina egna, om du är typ i min hudton, mina perfekta läppar, bara lite rosigare, lite mer kyssbara. Helt otrolig läpparna Wedding Night. Okej, okay, hittills så måste jag ju säga att jag är mäkta imponerad. 5 av 5 fullstorlekar. Här har vi lucka nummer 6. Ah, jag bara, den är tom. Ah, den är inte tom. Den var en svamp. Okej, okay, ni vet ju att den svarta makeup som svampen som de har haft i alla år brukade vara min favorit. Alltså jag har, om jag har 1700 videor på min YouTube-kanal, så har jag 400 videor utav dem är så här: makeup så svarta svamp är den bästa någonsin. Och jag tycker fortfarande det. Den här är grym, det här är deras liksom nyvamp av den. Den här är riktigt, riktigt vass. Jag älskar inte det beige, för att jag tycker att om jag använder någon typ av färgkosmetik, alltså typ så här väldigt stainade blush eller tints eller så, då är den svår att få ren. Med det sagt så, om du bara använder typ foundation, concealer och så, då är det inga konstigheter, det försvinner alltihop. Även om du använder typ krämbaserad, du vet, så här fetsmink och halloweensmink och så. Men om du använder typ mer så, så är den lite svår att få ren. Med det, eller den är fortfarande ren, men det är liksom stainade det beige. Det tycker jag, älskar inte jag, det var det jag älskade med den svarta. Med det sagt så är själva svampen kanonbra. Alltså kanonbra. Det finns, när den släpptes så finns det en video på min kanal som jag gjorde osponsrat då. Alltså jag köpte den på egen hand, jättetrevlig. Och nej, och nej, och nej. Lucka nummer 7. 20. Vi har en till penna. Dusty Smoke alltså. Jag tror att de äntligen kanske har fått in lager på alla läpppennor och alla kajalpennor, för de har inte gått att få tag i. Alltså jag har på riktigt ringt runt, alltså du vet, det finns 2 färger. Framförallt natural ifrån en makeup store. När vi pratar använd läpppenna så menar jag att jag har på riktigt köpt 100 sådana till mig själv och mitt kit. Och till brudar och allting. Och den jäveln har jag försökt få tag i, jag måste kolla på hemsidan nu innan jag lägger upp den här videon. Om den finns att köpa eller inte. För att det verkar som att man fått dem in mycket. Men Dusty Smoke är en metallisk ögonpenna, det är en kajalpenna. Har samma vaxighet ungefär som Dark Chocolate, men den har då en sheen, en metallisk sheen. Och den här är lite så här gunmetal typ. Otroligt fin, väldigt smickrande, otroligt smickrande färg. Också liksom en, jag vet inte, en bästsäljare skulle jag kanske inte ha kallat den när vi jobbade i butiken, men jag sålde många.
8:an är här nere i hörnet. Naglar hörni. De är bra och jag har fortfarande inte lagt hit min lilla sån här pincett som jag alltid har med mig. I lucka nummer 8, en enkel 8, så har vi. Okej. Du vet att det här kan vara jättebra eller så kan det vara jättedåligt. Det som är jättebra är att 8 luckor utav 8 luckor är fullstorlekar. Men det här är ett bronzing powder. Är det här turtle kanske? Jag ska bara se. Jag vet inte vilken det är. Ja. Ah, okej. Jo, det är turtle. Ja, va, är det turtle kanske? Det är det. Okej. Turtle är inte en klassisk brons. Ni vet att jag älskar inte att få bronzes i kalendrar. Jag har pratat om det i andra videor, jag kommer säkert prata om det igen. Det finns sämre saker att ha i en kalender än en bronzer. Men turtle är en hybrid mellan, vad ska man säga, en bronzer, en highlighter och ett puder kan man säga. För att den går absolut att använda, för jag kan använda den som bronzer. En mörkare hudton kan använda den som en typ av så lystergivande all over powder. Och någon emellan där skulle kunna använda den som en highlighter. De är också så här lite härligt turtlade. Den här är så himla fin, alltså otroligt, otroligt vacker. Alltså wow, verkligen. Det är fortfarande en bronzer. Det gör inte mig enormt taggad. Men hittills har ju alla andra luckor gjort mig enormt taggad. Så that is fine, I guess. Vi ska se, vi går vidare. Lucka nummer 9. Det är också något tungt nav. Nej, de har inte naglat länge. Browlift-vaxet har vi fått. Okej. Okay. Gud vad bra, mitt sånt här är slut. Så jag har inte använt det på ett tag. Det här är deras vax, ni vet sån här klassiskt vax som varenda företag i hela universum har släppt senaste året. Det är alltså en fullstorlek igen. Alltså skoja makeup står med mig nu när jag säger att kommer allt det här att vara fullstorlekar. Då kommer det vara svårslaget, för den här kalendern är inte jättedyr. Alltså det är absolut en it's a pretty penny liksom. Men den är inte bland de högre liksom. Men browlift vaxet är ju ett vax för att sätta upp ögonbrynen. Den här är otrolig. Så jättekul, jättebra. Okej. Nu är jag så taggad, tänk om det bara är fullstorlekar den här. Då vet inte jag vad jag ska säga ärligt talat. Lucka nummer 10. Okej. Det här är väl bra men också dåligt. Eller vad man ska säga. Alltså nej okej, det är inte dåligt, men det här är Cover All Mix i Dark. Så att den här har då mer av en bronsig ton. Och så har den en mer peachig ton och en mer röd ton. Den här är till skillnad, jag ska se här om ni kan få se skillnaden. Jag har fokus på mina ögon så jag ska bara få bort den fokusen. Jag hoppas att ni ser relativt bra så det är stor skillnad. Problemet är bara att du är antingen eller. Så oavsett om du har en mörkare hudton eller en ljusare hudton så kommer den andra bli överflödig. Inte helt överflödig kanske för alla, men för många. Som tur är så är det ju väldigt mycket fullstorlekar så jag kan förlåta det. För att du skickar bara vidare den du inte kommer använda till en vän. Jag skulle inte kunna använda darken, kanske den rosiga tonen. Men inte de andra alls. Okej, men det är lugnt, det är lugnt. Det är inte, återigen, ingen katastrof. Här tror jag en setting spray till. Det är det! Alltså! Två fullstorlekar setting spray. Det här är alltså setting spray matt. Och den här däremot kan du göra så med. För den är inte jättenedmattande. Men den är inte lystrig någonstans. Så den kommer inte modifiera din bas någonting. Om du har en lystrig bas så fortsätter den att vara lystrig. Men kanske något mattare bara. Otrolig setting power. Jag skulle säga att den mer för återfuktning. Mer för verkligen det här ultra setting. Ja men ni fattar. Men väldigt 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 bra. Måste jag säga. Okej. Mycket fullstorlekar i den här kalendern. Jag tror ingen kan kritisera det. Hittills så har vi bara fullstorlekar. Jag vet inte vad jag trodde, men jag trodde nog inte det. Var det det förra året också? Alltså en del kalendrar som jag kommer, jag öppnar dem, de säljer helt slut och sen så finns de inte mer, de glömmer man lite bort. De kalendrarna som finns i lager lite längre, de hinner man memorera lite på ett annat sätt. Okej, lucka nummer 12. Lipgloss. Ah, lipstick, det här är deras metal liquid lipstick. Så det här är i färgen Diva. Och det är alltså ett jättefint rött läppstift som går lite mot rosa. Så den slår i metalliskt rosa. Jättefin hållbarhet. Passar perfekt nu till här julfester, julgrejer, alltså. Du vet, typ så. Jag är ju
Hur ofta använder jag ett liquid lipstick? Inte jätteofta. Varför? Det är inte för att jag ogillar liquid lipstick. Det är bara att jag är så himla torr. Speciellt på vinterhalvåret att det liksom inte blir av. Men det är en fin formula. Absolut. Lucka nummer 13. I lucka nummer 13 har vi en pensel. Snälla säg att det är en snedställ. Jag tycker att det ser ut så. Snälla, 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 den är jättetrevlig. Ja, det är det. Brow Brush Angle. Och det här då, jag har ju 9 såna här typ. Så här ser den ut. Nu ska vi se här. Det är alltså en snedställd pensel. Den här är så trevlig för att fylla i ögonbryn. Göra, ni vet att jag älskar en sotad liner. Nu har jag lagt lite annat här också då, men du vet den här sotad liner och sånt. Den här är otroligt bra till det. Och den är ju för brynen, men jag använder den till så himla mycket. Och det är en av mina favorit snedskurna penslar. Så det är ju roligt att just den är med av penslarna. Den har makeup så jättemycket bra penslar, det är inte det. Men den är verkligen krusbärsläsk alltså, vilken grej. Det får man energi av vill jag bara säga. Okej, okay. Inte tappa något, inte riva ner något. Lucka nummer 14, jag vill veta det är 15, den är så stor. I lucka nummer 14 så har vi en fullstorlek mascara. Det kommer bara vara, jag vill bara säga det nu, att det kommer bara vara fullstorlekar i den här kalendern. Det är faktiskt helt otroligt. Förstår ni hur få kalendrar det är jag öppnar? Om jag öppnade 120 adventskalendrar förra året, då kanske 15 av dem hade 80% eller mer fullstorlekar. Det är inte många alltså. Det här är Makeup Stores Multilash, deras mest populära mascara. Min favorit är nog Sensitive tror jag. Inte för att den är för sensitiv, jag tycker bara att den gör mina fransar finast. Men Multilashen är definitivt deras bästsäljande mascara. Och kul att ni får. Okej, okay. 15. Här är också någon, är det en palett där tror ni? Nej. Ja, ah, okej. Okay. Någonting litet så här, du vet, som inte är en. Undrar om vi kommer få paletter 20. Ah, förlåt, nu gick jag händelserna i förväg att säga. Men någonting så här, du vet, lite utfyllnad. Det är väl inte så konstigt att vi har fått. Men det här är Makeup Stores typ silikon platta, blomma, kallar det vad du vill. Jag vet inte exakt vad de kallar den. Men det är alltså som man kan sätta då och rengöra penslar mot. Funkar sjukt, sjukt bra. Det var väl ändå en, vad ska man säga, rolig extra grej eller? Oh, det är bra med lilla läskeluringen. Ja, men jag tycker ändå det. Om det ska vara en utfyllnad så är det ändå bra när det är saker som man faktiskt kommer använda och inte så, jag vet inte, tofsar. Ja, lille vän. Det här är så bra. Det var därför vi fick den snedställa, det kunde man ju se fan på. Vi har fått den klassiska The Brow. Det här är också en sån här produkt att om du är född på 90-talet eller väldigt tidigt 2000-tal, då tror jag att alla som har sminkat sig liksom när man är tonår och så har haft en sån här. Det här är Tree Brow och det här är alltså 3 stycken brynskuggor från mörkt till ljust. Och här finns någonting, när jag menar att det här är allting en makeupartist behöver i sitt brynkit när det kommer till puder, så menar jag att det här är allt som man behöver. Helt otroligt puder. Typ glömt bort den här. Varför glömmer man bort några av de saker man använt mest? Jag har alltså sminkat hundratals människor och jag har använt det här på alla de människorna. Alltid. Det här är fantastiskt brynpuder. Och jag älskar att använda brynpuder när jag använder vax. Det har jag i brynen idag. Och funkar skitbra. Okej, okay, vi kommer bara få fullstorlekar. Det gör mig så jävla glad. Alltså det gör mig så glad. Okej, okay. 17, här tror jag vi har fransböjan. För den här får knappt plats här i. Jajamän. Det är ju som att man är proffs på det här hörni. Man kan tro att det här är mitt heltidsjobb alltså. Det är galet tycker jag. Men jag har fransböjan. Väldigt trevlig, väldigt populär. En styck fransböjare. Jag tänker att vi inte behöver. Oh, oh, oh. Ni vet redan hur mycket jag älskar makeup står ju. Lucka nummer 18. Och i lucka nummer 18 så har vi. Åh, oh, blush i berry. Vet du vad, jag har faktiskt inte. Alltså jag har testat blushen såklart. De nya, eller vad man ska säga. De här förpackningarna byttes, jag vet inte, för ett tag sedan. Jag vet inte om det var innan makeup så såldes eller inte, men jag gillar verkligen de här nya förpackningarna för de är så lätta och bra liksom att ha med sig. Och berry är en fin färg. Jag tycker väldigt mycket om, du vet, caramel och peach och så, men berry är jättefint, speciellt nu till vintern. Så jag gillar det. Jag tror inte att jag har berry hemma heller nu, om jag ska vara ärlig, så det blir ju roligt. 19. Och har vi ögonskuggspa? Nej! Lip Plumper! Det här är en av deras senaste släpp. Jag har pratat om den på min kanal tidigare här i somras. Och har använt en hel del faktiskt i sommar. Jag vet faktiskt att en av färgerna till och med är
slut för mig. Jag tror, jag vet inte vilken det här är, det står inte på upp och ner, men jag tror att det är Sheer Pink som är nästan slut hos mig. Jag har använt den jättemycket sommar. Det är ett jättetrevligt klipp läppglans med lite så här. Ja, ah, det är den här som är lite ljust rosa. Det är den här som jag nästan sagt. Heter den inte Sheer Pink? Jo, Sheer Pink. Och den här är jättefin och jättetrevlig. Och den är då ljust rosa, men den blir typ transparent på läpparna. Får mina tänder att se jättevita ut. Kan man ju inte tro med tanke på vita tänder, eller gula tänder jag har. Men det är vad det är. De här är jättetrevliga. Läppglans med lite plumper i. Jättefina. Var det nice? Okej. Okay. Kul med en så ny produkt i. Snälla, kan vi få en ögonskuggspalett? Det är så mycket begärt. Det är inte den här. Det här är också något utfyllnad då. Puff! Jag älskar ju puffar! Okej. Okay. Alla borde äga en puff. Så om du inte äger en puff så borde du definitivt äga en puff. Och det här är då precis det. En puff. Very nice, very nice. Jag saknar fortfarande makeup som brukade göra för 150 år sedan. Jag kommer ihåg att jag köpte alla som fanns kvar i lager när jag började jobba på Vallgatan i Göteborg. En sån här stor puff som var riktigt tjock. Och det är den bästa puffen som jag typ någonsin har använt. Och när jag var makeupartist så var det så viktigt att de hade lite tjocka så man kunde ladda dem ordentligt. Och I love them. Okej, än så länge. Bara fullstorlekar. Några, du vet, så här väldigt, väldigt välvalda utfyllnadsprodukter. Which I love. Vi har 4 stycken luckor kvar. Vi går in på lucka nummer 21. Och där har vi deras lip oil. De här är också fina. Vilken har vi fått? Har vi fått raspberry eller? Det står här, men det är lite plasten har shrinkat lite under. Så jag ser inte. Jag tror att det här är raspberry lip oil. Ja, här står det också. Lip oil raspberry. Jättetrevliga läppoljor. De här är så tunna. De flesta läppoljorna känns ju ändå typ lite som ett läppglans. Men de här läppoljorna är verkligen som en olja på läpparna. Jättetunna och fina. Min favorit är till ingen surprise vanilla, eller hur? Men raspberry är såklart superhärlig och god på läpparna. Okej, okej, okej. 22! Jag försökte fuska men jag kunde inte. Vi har fått ett läppstift. Undrar vilken färg vi har fått. Snälla, inte en röd. Du vet att jag älskar att få röda läppstift. Åh gud, tänk om det här är en röd nu. Jag älskar att få röda läppstift, men vi har alla som har köpt en kalender någon gång ett rött läppstift. Okej, det står inte på den sedan. Mauveberry, yes. Okej, jag måste visa den hur den ser ut. Jag har inte den här hemma nu ändå. Så den här behåller jag säkerligen. Åh, den är bara så bra. Det här är en så bra. Och du vet, över wedding night. Ooh! Ni är så många som kommer älska den här över wedding night. Det här är ett så fint läppstift. Jag måste, innan jag swatchar det så måste jag dubbelkolla att jag inte har ett öppet. Men det här är ett så fint läppstift. En av de bästa nudesen för en lätt till medium hudton. Okej, okay. 23. En penna till då. Jajamän. Snowflake, den vita matta pennan. Svinbra. Speciellt nu till vintern. Vi ser lite glåmiga och tråkiga ut. Vi vill ha lite ljusa i vattenlinjen och så. Snälla gudarna som är i himlen. Ge mig glowpaletten i lucka nummer 24. Är det för mycket begärt? Det är nog det. Ni vet att det är någonting som jag har älskat ifrån Makeup Stores senaste släpp. Så är det Glow Essentials paletten. Ah, fy fan vilken tur. Ah, fy fan vilken tur. Jag misstänkte att den skulle vara här i. Men jag tänkte också att den kanske släpptes. Den släpptes inte för så länge sedan. Och kalendrarna görs ju liksom i ordning. Bestäms och så väldigt tidigt. Men det här är alltså deras Eye and Glow Essentials Palette. Och den här gjorde jag först ett betalt reklamsamarbete med. Men jag har också använt den hela sommaren. Vi har pratat om den massor på Instagram och sånt. Det här är en så fin palett. Klassiska plastpaletten. Väldigt liten och kompakt. Den är perfekt. I mitt flöde på Instagram så har jag swatchat på den här. Vill ni ha swatchat, skriv till mig på Instagram. Jag skickar det till er. De här är helt otroliga. Jag vill inte röra den här för att jag har ju en inne i mitt sminkrum redan. Men den här är helt otrolig. Och det var det sista i Makeup Stores adventskalender. För det första så vill jag bara säga, bara fullstorlekar. När vi pratar utfyllnad så har vi egentligen bara, alltså ögonfrånsbilen är inte utfyllnad. Den här lilla pluppeluppen, tvättgrejen. Jag önskar att vi hade fått tvålen i samma. Och sen puffen skulle jag kanske säga, kanske svampen. Men ärligt talat, det är riktigt, riktigt stabilt innehåll den här. Vi har båda setting spray, vi har glow primer, vi har mascara, vi har läppprodukter. Om jag skulle ändra någonting så skulle jag kanske ha bytt ut någon av kajalpennorna kanske mot en typ
till pensel. Men helt ärligt så vet jag inte vad jag skulle ha ändrat annars. Det här är en jättefin kalender. Jag är väldigt stolt att säga att det här är betalt reklamsamarbete med Makeup Store. Och jag... Nej, men jag är bara så imponerad. Jättefin kalender till ett jätte liksom bra värde. Superfin kalender, superfin mix. Alltså jag tror inte ni kan komma på några större klagomål på den här, om jag ska vara helt ärlig. Jättekul. Alla detaljer som har med kalendern att göra. Riv inte ner nu Margareta för fan, när du är färdig. Alla detaljer om kalendern, beskrivningen står de i, och länken finns där såklart. 16 september, missa inte den här. Den sålde slut riktigt fort förra året. Jag hoppas att de har lite större stock i år, så att den håller i alla fall några dagar, någon vecka, jag vet inte. Det är verkligen en dröm. Men det här är en riktigt fin kalender, och hela teamet på Makeup Store ska känna sig stolta och glada över denna fina kalender. Hoppas att ni har gillat dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det.